Jag ska inte... Sluta. Skit i det. Gläns över sjö och strand, stjärna ur fjärran, du som i Österland tändes av Herran. Vi komma. Stjärnan från Betlehem leder dig bort men hem. Vi komma. Barnen och hedarna följa dig gärna. Strålande stjärna, strålande stjärna. Vi kom. Strålar en stjärna förunderligt blir i öster på himlen och stor. Hon lyst över världens oro och strid i nära 2000 år. God morgon mitt herrskap. Här kommer Lussebrud. Hon kommer till er med stor ära liksom. Lucia så påminner att bara liksom få roa er en stund typ. Om hon er vid hälsan finner i denna vad heter det? Vi komma. Nej. Ja, morgonstund typ. Staffan var en stalledräng. Vi tack om nu så gärna. Han vattnar sina fålar 5. För den ljusa stjärnan. Så får jag lov och sjunga pepparkakegubbevisan. Nej, för jag såg mamma kyssa. Tre gubbar från pepparkakeland. På vägen, de vandrar hand i hand. Så bruna de är och alla tre. Och tänk om våran pappa kommit då. Jag hade gömt mig i en vrå för att titta lite på Nisse liten. Midvinternatten köldar hård. Stjärnorna klistra och limma. Knastra och sim. Alla sova i enslig gård. Djupt under midnattstimma. Månen vandrar sin tysta ban. Snön lyser vit på furu och gran. Snön lyser vit på taken. Endast tomten är naken. Rakad. Vad gör du? Står och suckar hela tiden. Vad gör du? Jag stod gärna för att du kan bli okoncentrerad. Jag hör hela tiden. Du kommer hela tiden. Det strålar en stjärna förunderligt blid. I öster på himlen hon står. Hon lyst över världens oro och strid i nära 2000 år. När dagen blir mörk och när snön faller vit, Då skrider hon närmre, då kommer hon hit. och då vet man att snart är det jul. För julen är härlig, för stora och små är glädje och ljuvaste fri. Klappar och julgran och ringdans också. En lycka oändligen blir. Är ljus, alla ögon de strålar som bäst och stjärnorna tindrar som mest. Och där ljuset är, där är det jul. Tjoho! Glad Lucia! Idag blir det ett jättekort avsnitt och jag kör solo idag. Varken jag eller min kompis har så jättemycket tid över. Om vi ska äta något bakat så bakar vi det själva i alla fall. Det har vi lärt oss efter att ha läst hur Ica gör med sin Bake My Day. Det är ett tips. Och sen får vi väl se till att ha de pengar vi har. För de här utbetalda checkarna ifrån OK som går via Swedbank, de är inte för dem som ska använda dem.
om jag ska plocka ut min döda mammas pengar och sätta in det på min döda mammas bankkonto, så duger det inte att skicka över bankkontonumret, för det klarar de inte av. Och jag kommer inte in på banken för de har inte öppet när jag är ledig. Och då kör det ihop sig. Så jag tipsar dem om hur de får göra, för jag tänker inte gå in på Swedbank. Vad ska jag till Göran Perssons bank och göra? Hans privatägda, höll jag på att säga. Om de sätter in alla sådana här checkar direkt in på alla skattekonton, så var väl det klart. Och de som inte har ett skattekonto kan väl få en sån här dum check då. Förstå vad de håller på att kladda med våra pengar. Avslutningsvis på den här korta undra-filmen så ska vi läsa, eller jag, ett mejl som Christian skickade till oss för, ja, det är 13 dagar sedan. Ber om ursäkt Christian, det var bortglömt förra veckan. Han skriver så här. Min farmor dog för några år sedan. Hon växte upp i ett litet nybyggarhem i ett lågfjäll mitt i urskogen. Farmor blev över 80 år. Hon träffade farfar som var plassar, som vi sa, alltså en Vilhelminabo från samhället. De blev tillsammans och fick min pappa, deras enda barn. Så en dag skulle farmor och farfar åka upp till hennes föräldrahem 2,5 mil ifrån samhället. Det var en sommarkväll med fin sol och bra väder. När de svänger ut bilen på den större byavägen, som är en grusväg, hinner de något 100-tal meter och så får de se ett rödgult klot in i skogen. Men kloten följde bara bilen när de körde. Farmor och farfar trodde givetvis inte sina ögon och tänkte först att det var solreflexer i bilrutorna, så de sakta in. Veva ner och upp rutorna för att se vad som hände. Men klotet var kvar och följde efter när de fortsatte att köra bilen. De var båda helt övertygade om att klotet fanns inne i skogen. Då det försvann bakom vissa träd och så kom det fram igen. Och över någon liten myr och in i nästa skog. Klotet följde farmor och farfar flera kilometer, nästan ner till nästa by, Olisen. Farmor var ordentlig, ärlig och en prydlig kvinna med stort förtroende. Hon trodde inte direkt på spöken eller annat, men samtidigt respekt för tanken om att människan inte är ensam. Farmor berättade händelsen för mig, men inte för så många andra, då den var oförklarlig och inte så otrovärdig. Farfar dog redan när jag var 5 år, så han berättade ingenting. Farmor var väldigt allvarlig när hon berättade, och hon hade aldrig någonsin, varken före eller efter, fått vara med om något liknande. Ni får gärna berätta om det här i nästa video med namn om ni vill, det går bra. Många kramar. Tack Christian, du är en klippa. Ska visa från Redacted, jag lägger en länk inunder här. De hade uppe om vad de nu kallar för drönare. Jag tycker ju att det är någonting helt annat. Men jag tycker ni ska se det här avsnittet om ni är lite intresserade. Det är inte så långt, det är nog en kvart eller något. Visst är det konstigt? Vad är det vi missar? Vad är det vi inte ser? Man blir nyfiken. Riktigt nyfiken. Vi säger glad Lucia härifrån våran kanal. Och så lägger vi ut en film som skulle ha varit ute för jättelänge sedan. Det är Christians sista film till miniuppvaket. Han gjorde så många härliga fina inlägg till. Så här får vi njuta av Christian och så önskar jag återigen trevlig och glad Lucia. Kram, kram! Ja, men det där, om det nu tas med det där lilla makabra inslaget med att jag gräver ner några mårdar i potatislandet för att få jordförbättringsmedel på ett annorlunda sätt. Jag vet inte om det kom med eller om det här ens kom med, men det är en sån där kontroversiell sak som jag tycker att man som bara har fötts i mig, att men jag tänkte som prästen brukar säga att av jord är du kommen och jord ska du återbli, och varför ska vi springa och köpa artificiell konstgjord näring? Vi har ju allt runt omkring. Det är ju bara och nu är ju inte långt ifrån alla jägare så där, men gräv ner det. Jag hade jättedålig jord hemma och jag tänkte jag måste göra någonting åt det. Ingen dagmask och ingenting.
Så jag fångar ju en del mord och mink och skjuter ju en annan räv och grävling. Och, även fast en och annan inte tyckte det är så trevligt. Men gräv ner det och så på med jord och så på med potatisen och så och skörda sen. Och det lovar jag. Jag har definitivt Norrlands största mandelpotatis som är 20-25 centimeter lång. Det väcks helt galet alltså. Jag ser alla andra som har potatisland runt omkring här och det blir ingenting. Och då när man sätter sig in i det här med jordutmattning, jordutarmning och man tar upp näring och aldrig tillför näring och sånt där, det försvinner ju. Det blir bara magrare och magrare och det är bara att gräva ner vad som helst, blanda med kvistar och nu kommer ju lommen igen. Kvistar och löv och man kratta och städa i trädgården och blanda och mixa med gräs och allt och man stycka någonting och rester, slaktrester eller vad som helst. Det blir så fint, det blir världens finaste jord och det är kanske inte så många som tänker på det. Jag får se om jag återkommer med något klipp till hösten när potatisen ska upp. Men nu det blev jättespretigt, men ni kanske har fått någon sorts bild av någonting, men ta mod till er och gör en liten film och skicka in så de får publicera den så att vi kan koppla ihop oss, för det är så mycket med skuggbanning och censur och så vi tror att vi är ensamma i hela världen, men det är en jävla massa människor som sitter och tycker att det här håller på att gå åt helvete och vi måste kanalisera oss. En folkomröstning för självständighet för de 5 nordliga länen i Norrland, för vi är så jävla trött på utsugningen efter Oxenstiernas dagar har ju pågått sedan 400 år tillbaka, men norrlänningarna är ju kanske lite trög sådär, men jävligt med på bollen om det är någon som visar vägen. Det finns mycket, vi måste engagera oss i allt, annars kommer vi att bli överkörd, inlåst, kommer att kasta bort nyckeln. Nej, det tror jag väl inte, men tack och hej så länge.